tjäna alla mina goa prenumeranter. En till support video till Alfons fiskekrok, så heter han, ja. Tack för att du gav mig många prenumeranter. Du är fan bäst, alltså. Och jag önskar att du kan lägga mig lite mer prenumeranter så att min YouTube börjar växa. Hoppas att du ser det här och du kan lägga in alla eller mer prenumeranter. Men jag ber bara snällt. Men jag tjatar inte. Men det skulle vara guld värd om du gjorde det. Du är så fucking grym, broder. Men vi hörs i nästa video. Så hörs vi. Glöm inte gilla och dela och prenumerera på den här kanalen. Så hörs vi till nästa video. Hejdå!